Hej, Euro Trucker. Vi ska kolla till Promotes mapplistan. Har vi DLC Indoor Road Prefabs som tillhör South East Asia version 0.2.1.1 Twix. Prefabs package tillhör EU Roadnet 1.4. Modibera mappa version 1.8.3. PAJ Indomap, 3 stycken. Java Road Revolution, också 3 stycken. West Africa version 0.02. Africa Extended, South Region version 12.0, South Region English City Names, Sibir Map, Capsfix, Sibir Map, Train Connection Removed. Promodes The Great Step, 2 stycken. Road Taral, Wargamap, 2 stycken. Wargamap English City Names. Road to Asia, 4 stycken. Projekt Chesco, 3 stycken. Projekt Chesco Road to Asia Fix, Curfur and the Greek Islands, 2 stycken. Curfur Promos Fix, Maldivers Map 0.1. Sylt. Promos. MX Tracker Fix Sylt. Och Promos. Somalia. Promos Middle East. Add-on, Israel, Libanon, Open Borders, Red Sea, 2 stycken, Red Sea Promotes Middle East Fix, Maldives Map Ferry Connection, which promotes ME plus Red Sea, Project Greenland, MX Tracker Fix, Project Greenland Ferry Connection with PM. Shetland, Ellenglave and Balearic Islands, Emden version 7, John Maiden, BG plus Bulgaria in Focus, Macedonia Rework, 3 stycken. MK Rework, BG Plus Fix. Kosovo, Projekt Balkans, 3 stycken.
MX Tracker Projekt Balkans 5.4 VIX Projekt Balkans Map Combo VIX Northern Ireland Rebuilding Beta Ny version 0.50 Norwich Rework Latvia Rebuild Finnmark Projekt E6 E6 Ferry Western Estonia Home in Palermo Mediterranean Expansion Berlin Rework Vista Lagoon eller Vistaula Lagoon ja. Polen Rebuilding 6 stycken Silesia Rashmap 4 stycken Ficus Rashmap South Region version 12.0 Kirov Map Russian Iceland Altia Map är 3 stycken Antarctic Map 2 stycken Rodos nya Rovex Standard version 3.7 betalversionen har jag Rovex Standard Global City Names Lokal AZG Addon 146 AZG Addon Global City Names Lokal AZG South Region 11 Road Connection Full Hybrid RC Rovex All Rodos Fix Projekt Kankasus Projekt Kankasus Map Combo Fix Eurafrika 2.4 Eurafrika 2.x Ellen Clave Connection Paris Rebuild Santiago Iberia Map RVPM version 1.0 Italia Romp 0.6 Sud de France 1.7 Burgos Update Swedish Islands Map 1.10 Swedish Islands 1.10 Fix Universal Tracker Dealer Fix Warehouse in Hamburg Def Models for Warehouse in Hamburg Sibir Map Time Zone Fix Belarus Time Zone Fix En ny väderlek Riktigt stor Ligger på 13 gig ETS HDR Tracker Edition 146 version 1 Tvåan ska finnas ute nu Ska jag ta hem sen Vi kör på med ettan här så länge Original Icon för ETS 2 HDR Tracker Edition ETS 2 All World Map 2.5.5 Original Loading Screen Mode Full Screen World Map Det var det hela Ska vi ladda in kartorna
Vad ska vi se. I Eurafrika. Ellen Glaive och Balearic Island. West Africa. West Africa. West Africa. Africa External. Antarktik. PJ Indomap. Kurvor. Rhodos. Mediterranean Hexagon. Ibiza. För EU Road Network 1.4. Sud de France. Paris. Italy Romp 0. En gång för hela Italien tror jag. Italy Romp. Projekt Balkans. Norwich, Emden, Sylt, Berlin, North Iran Rebuilding, Shetland, Greenland, John Maiden, projekt E6, Finnmark. Russia, Island. Swedish, Island. Poland, rebuilding. Latvia Rebuild. West Estonia. Rushmap. Rushmap. Kiro. Sibir and Volga map. The Great Step Waral. Route Waral. Also at Agiria. K.
Kaukasus. Okay, Kaukasus. South region. Rolex standard för Ukraina och Moldavien, tror jag. Rolex standard för Rumänien. Rolex standard för Turkiet. Rutaral. Rutaral. Southeast. East Asia. Java Revolution. Maldivers. The Red Sea. Somalia, oh, vad är det mer då? Jag har säkert glömt någonting någonstans. Ja, vad är det mer då? Kan inte komma på något mer. Och nu är den där Modibera mappa som är för Spanien. Jag vet inte vad den gör, men det är någonting den gör. Och så nu var det ju den där andra ryska delen. Ja. Altaja eller vad den heter. Som är här. Nu är det väl inte något mer. Det tror jag har gått igen. Allt. Ja, Norwich har jag säkert. Det gjorde jag. Ja. Jag får tacka för mig.
Det är rätt nytt nu på morgonen, ja, så man är väl lite halvvaken, så man... Naja, vi får tacka för oss. Och på återseende, tack och hej för mig.